Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är en ny video. Då kommenterar jag om att vi nu vill se en liten del 2 av min lägenhet. Och jag minns inte riktigt exakt hur han såg ut förr innan. Vet du inte du är? Nej, alltså jag minns inte, jag tror inte jag minns, men jag kan visa lite. Jag har ju lagt min egen gran, jag vill inte ha så stor en gran, ja, för jag tyckte inte att det är ju inte som... Jag har ingen gran alls, ja. Nej, men det var ganska passligt inte den här granen för att ja, det var... Ja, nett. Jag menar, annars bryr jag bara överallt. Och, ja. Och så har jag skaffat TV. Och ölglasen har jag. Så den, tog den. Jag skaffar, jag har nog flera olika märken. Och om någon av er faktiskt har inte det ölglasen, så det är speciala ölglasen, så får ni nog skicka åt mig och en länk och... Jag kan nog köpa... Andreas är desperat! Desperat, men... Det är ju som vissa samlar på... Jag vet inte vad de samlar, men kanske vissa samlar på gitarrer och musik. Det som de gör. Och så har faktiskt fick jag som inflyttningspresenter. Så fick jag ju... Till det tavlan, jag vet inte om det var med sin kamera. Ja, och så fick jag den här tavliga syns till det. För den här var skicklig att laga den här. Vad heter hon? Mona Lisa heter hon. Mona Lisa heter hon. Så hon är Mona Lisa var fin och bild. Och så... Mona Force. Mona Force. Ja, jag tar vid köket. Så har jag inte jag som skaffat så mycket grejer som möjligt. Men jag har ju fått... Ja, nu har jag ju fått... Jag är lite stökot med en välkommen innan då. Faktiskt. Och ja, som ni minns i förra delen av lägenhetsvisningen, eller den första delen, så om någon kommer ihåg vad som fanns här, så kanske ni får ge en kommentar om ni kommer ihåg vad jag talar om i lägenhetsvisningen. Så han är bort faktiskt nu. Han är en bild, jag vet inte ens vad den är, jag vet inte om jag sparar den eller om jag kastar bort den. Men om ni kommer ihåg det, så får ni ett pluspoäng. Vet jag är ju snyggast bilden. Snygg och sexy. Jag är snygg till det. Alla jag tycker det är snygg. Som sista sak. Oj, sorry. Trappa mig på tånen. Ja. Mina fina tofflor. Lite stift med byxor. Men i alla fall. Det är i alla fall. Så har vi. Och ja, nu är WC. Om ni vill se WC så är ju... Lite när vi kan skåda på. Jag är ju här för det här. Jag har ju tvättmedel och... Vi får ta en skydd för tillfället som jag sover på nätet, men alltså här finns inte värre än det. Ja, så ser det en sida ut nu. En lite småtändring har jag fått i alla fall. Vad jag tror i alla fall. Nu tror jag ändras någonting. Lite saker har jag kvar från de gamla för att jag la ett orkigt upp soffor och saker och ting. Och kanske mitt att flytta ut till en ny lägenhet och då får ni se en annan lägenhet. Men att, ja, där var det. Och så tänkte jag. Vi kommer nu fara till Jakob. Vi ska baka pepparkakor och kolasnittar heter det. Kolasnittar, ja. Så jag tänkte vi tar lite julstämning. Vem gillar inte jul? Jag gillar jul. Jag gillar jul. Så vi kör tidigt och syns snart. Nå ja. Vi är då. Vi tänkte vi ska börja baka några lite pepparkakor nu till fest, eller vad tycker du Andreas? Ja, så vi ska börja på med... Vilken sida ska vill du ställa på andra eller? Ja, så kan du köra på andra sidan kanske. Så du kan dra undan en stol eller något här lite. Om jag ser Ernst. Ja, jul med Ernst. Det var lite som hela Sveriges mysfarbror. Ja. Ja, istället är vi jul med Mix. Jul med Mix, yes. Men vi är inte lika professionella i alla fall. Nå, jag kan inte lika mycket till ditt hemtips som vanligt. Nej. Ja, jag lägger ju så vitt det ska vara så hemskt. Nej, hemskt har jag. Och så hjälper det att vara lite mjöl om fingrarna. Jag tänkte, vi får ju en vassin deg då. Ja. Vad är ni? Förra videon. Det var riktigt roligt att ni har fått så många kommentarer och många idéer. Jo, vi uppskattar verkligen att ni skickar idéer och sådär, för ibland är vi så skarpt heller att jag kan tänka allt. Nej, och vi kommer nog komma fler stuntvideor. Vi måste bara tänka ut då, vad är det? Jag är nog på G, för ni kommer nog få se sjuka stunt och så, eller... Ja, Anne Von, vi klarar för vi är ju inte utbildade stuntmän förstås. Nej, nu är jag riktigt nöjd. Vi vill inte ligga på sjukhuset heller. Nej, jag vill ju inte bryta dig. Nej, tack. Ja, nu ska jag prova lite till.
Det här är ju egentligen den här en lite. Det här kommer jag kanske finländare vara förlämpad, men den här tycker jag är en version av Långbyn. Men ju sniff! Jag är sniff, men är inte en lång version. Finlands version av Långbyn. Ja, Finlands version av Kalle Ankas Långbyn, fast inte ens stämmer. Nu måste man ta. Tove Jansson skulle vara arg på det om hon skulle höra det. Mm-hmm. Eller Mumille älskar det. Moomin! Moomin! Det pratar sådär lite borgasvenska, sådär lite gummilenska. Tvärvi, så har vi ju lite lat och köpt färdig, men det här funkar lika bra här också. Mm. Ja, nej, det är ju det att man måste ju vara en dag förberedd om man ska laga egen deg åtminstone. Så. Mm-hmm. Det här är ju, vet du vad du kan laga? I alla fall om man får laga M. Det där. M och I och X. Ja, här skulle man ju måste göra. Men vi måste lägga den tillräckligt stort i så fall, för annars så kanske det var jättebränd. Ja, här är fina färger. Ja. Vissa tycker kanske om bränd pepparkakor. Hej, Toffe! Kameramannen börjar snart här. Men jag kan säga att det är ett deg, men här är... Vad är mjölet? Det här är mjölet, faktiskt, men det är gott. Alltså, vad var bästa julminnet? Bra fråga. Bästa julminnet. Eller vad tycker du är jul egentligen överlag? Umgås med familj. Äta gott. Jag tycker julen är inte roligt, men det måste vara bra med snö. Men det hade ju lovat plusgrader egentligen, tror jag. Ja, vi får väl smälta till året då. Det är bara... Så det... Måste ta en till plåt snart. Jag tror vi får lägga den här plåten. Så det... Tyvärr kan vi inte använda mycket julmusik eftersom att vi var ju copyright claima här då. Får röd stämpel eller gul stämpel, men... Så det är för så tyst. Men, men ni kan tänka er ihop att... Alltså, I'll have a blue Christmas without you. Tänk att man... I'll have a blue Christmas without you. Men jag kan inte hela texten, men... Blue Christmas. Louis Armstrong. Very secret, so great. Red roses. Nej, men jag kan inte. Ej! Jag kan få benet på. No, jag vart en inbent får. Ja, du är lite får. Aktiv. Jag kan vara ett inbent får. Och så bryter jag benet på honom så att det var ett moln. Ja, men ett moln med huvud. Alltså jag vet inte om man ska räkna det till ett molnhål, ett hål eller jag vet inte vad det är. No, det liknar som en stor nässa. Kanske lite. Nå, lockrent i det. Ska se något annat kul vad du använder. Vad är det här ens? Igelkott ska det vara. Liknar som en halv sol. Jag tycker du? Ja, ja no, kanske lite. Ja, nu ska jag bara ta den andra. Det är noll egen. Mm-hmm. Traktor. Traktor alla man kör och så och djupare upplejar djupa små där som vad är det? Sinusfötter brejer sig för vinden. Traktor alla mannen, jag kan inte ens han, vad säger längs? Jag vill inte. Det är riktigt kul musik, men. Hej 2023. Så vi säger att det finns alltid julmusik i all julmusik. Jag menar, men vissa kanske har byttat på Metallica på det på jul. Gud vad det ska vara speciellt det. Brum brum. Brum brum. Traktor Alban. Finns det några traktorlåd som man hör för? Nja, jag vet inte. Kan inte så många traktorlåd. Traktorn från Nykabi kör igenom hela Siri. Ja. Ja, det finns ju en gammal jord. Kör igenom hela Siri. Det finns ganska många i traktorn från Nykabi som kör igenom hela Siri. Ja, Jakob, vi måste lägga en sån låt. Kör med traktorn igenom hela Siri.
Den glänser och är grann. Och det är ju rätta märke som man kör med är ju Valmet. Nej! Yes! Valmet. För en blå skinar så fin som en blå kristall. Jag säger nog, alltså, eller John Deere, Gar och Massey Ferguson är ganska grann. Men Valtra är ju bäst. Jo. Nu ska vi lägga första varvet med pepparkakorna in i ugnen. Vi ska laga nu det här coola kex. Det är som vårt nästa projekt. Vi ska se nu börjar vi baka. Och då ska vi lyckas faktiskt. Jo, nej. Och det är inga svåra recept till det än att det liksom så det blanda allting ihop i en skål och mixa basically. No, om jag kan säga det, om jag säger en kladdkaka är ju no, det är typ som att mixa allting i en skål bara att oj, jag felar med. Som ni ser så lägger jag till kolasnittan där smörj. Så det. Ja, och nu ska jag börja med de torra produkterna, eller sockriga produkterna mer. Så 1 deciliter socker. 2 matskedar sirap ska jag vara. Och nu ska jag göra lite på högt, ja, för jag vet vad ni säger nu, att man bakning ska man inte göra på högt. Men 2 matskedar så är det ungefär här. Slipper vi att klicka till för skojskola. Ja, det ska vi ta i en grej. Så det ska det här nu och det smörjet så ska vispas ihop på röst. Sen så ska vi blanda i det här vaniljsocker och matsoda eller bikarbonat och mjöl som vi har till det. Som vi hade också till de här pepparkakorna. Jag ska kolla hur mycket det var nu, för nu minns inte jag exakt. 2,5 deciliter vetemjöl. 1/2 tsk bikarbonat och 1 tsk vaniljsocker. Och så ett kryddmått havssalt. För det förstärker typ smaken. Det är det som vi fick lära oss på när jag gick på kock. Att lite salt i bakverk så är bara, gör bara susen. Det höjer smaken. Nåja, nu har vi format ihop den här degen, ja. Vi ska försöka få ihop den, ja. Jag brukar knåda med brännet. Så, jo, här ska jag gå i bättre, men nu var jag lite... Nej, jag nog var det knåda med henne. Ja, och så ska jag ge 2 delar av den degen då. Vi tände tredje ljuset för tredje advent. Ja. Så tack för oss. Ja, tack för oss. Och så syns vi i nästa video. Ja. Har gått med pepparkakorna. Ja.